Välkommen till Örebro. Nu blir det dags för burgare. Tja boss, välkommen tillbaka. Om man sväljer för stora bitar kan man ju kvävas. Vi är i Örebro, äntligen! Det var ett tag sedan och det har hänt jättemycket här. Verkligen, alltså Örebro är ett ställe, en stad där det öppnar och stänger restauranger hela tiden. Till och med på dagens schema så är det ett ställe som hunnit stänga innan vi hann komma fram. Men vi har så många ställen att besöka, för liksom söder om slottet här så ligger typ 7 ställen liksom, i en klump av typ 3 kvarter. Så vi ska bara köra igenom allting. Men det är nice, det är optimerat för oss och det uppskattar vi. Solen skiner ju, precis. Slottet är bakom oss. Det här vattentornet är här någonstans och sen är det massa burgarhakar. Ja, exakt. Det är 2 food trucks och sen är det liksom 5 restauranger utspritt, så vi bara kör. Häng med, det kommer bli jättekul. Yes, dags för första burgaren i Örebro. Mike's Food Truck. Och vi har testat dem innan, eller hur Marcus? Jajamensan, 2016. Det stämmer. När vi var tonåringar. Nej. Om den vore så väl. Men den här ser riktigt schysst ut. Absolut. Ja. Det ligger riktigt tungt i handen. Ja, liksom. och vi båda har ju beställt dubbelburgare. Jajamän. Varje puck är 113 gram, inga konstigheter. Jag tog ju deras nya cheeseburgare som är ganska trendigt just nu. Ja. Jag har en cheese och bacon. Det är med dijonmajo, barbecuesås, lök, tomat. Ja, precis. Och när jag säger cheeseburgare så är det en klassisk cheeseburgare i form av senap, ketchup, gurka och lök. Ja. Silverlök. Så, ja. Let's do this. Det ser schysst ut. Ja. Välkommen till Örebro. Säger jag till er också. Alltså, helt godkänt. Men det är lite små skavanker all over the place på den här. Brödet har en ganska torr kant runt sig på min i alla fall. Och jag vet inte om man ser här i kameran hur mycket tunn skuren lök har lagts på. Så den blötar upp allting liksom. Plus att den är ganska frän i smaken, silverlöken. Annars, när det kommer till cheeseburgare, jag uppskattar alltid när det är mycket senap och ketchup, vilket de har bara dragit på här. Så det är rejäla smaker, gillar det, men ja. Gurkan är alldeles för intetsägande på den här. Alltså att det här var deras storsäljare och jag tror att jag fick en mycket bättre upplevelse än dig. Otroligt trevlig, så här krisp, så här smörstek, krisp i brödet. Baconet är också så här krispigt och gott liksom. Det är inga smaker egentligen som bryter av, utan allting är lite så här, vad ska man säga, bacon, ost, barbecuesåsen förstärker det. Men alltså jag tyckte att det var riktigt gott. Vi behöver byta. Ja, verkligen. Oj, sorry nu. Ja. Du är van. Den här ser bättre ut, faktiskt. Mycket bättre. Mycket roligare framförallt. Och som du nämnde, texturerna känns bättre. Ja. Ja, men jag älskade första tuggan när man fick det här krispet från det stekta brödet. Det var riktigt gott. För den här har, precis som du säger, den har lite så här spretig syra och lite olika... Den känns lite obalanserad den här liksom. Nej, men jag säger, deras bacon cheese, den var riktigt bra. Det är också deras storsäljare, de har haft den länge. De har väl kört in den. Det här är ju en ny skapelse, de måste väl lära sig hur man gör en riktigt bra cheeseburgare. Det är svårare än man tror faktiskt. Vi har upplevt det i snart 10 år. Ja, men just löken är ju en sån här sak som alltid spökar för de så här olika ställen. Och det gör den ju här också.
Jag tyckte inte heller om det, att det var mycket lök och att det var så tunn lök. Ja, det blir lite blött och svårt att ta igenom. Jag är faktiskt nöjd med den här starten på dagen. Det är schysst. Absolut. Och de är ju en gammal liksom, player in the game. Så ja, kul att de levererar fortfarande. Men nu ska vi till ett nytt ställe som bara är några meter ifrån. Burger Love. Vi har faktiskt en nyhet till er. Vi har lanserat YouTube Membership där du har möjlighet att stötta vårt arbete för att Sverige och världen ska få bättre burgare. Genom att bli medlem så får du lite olika perks och de ser du främst genom att klicka på bli medlem för att få de senaste uppdateringarna på vad vi erbjuder. Men vissa saker vet vi. Du får ett märke vid ditt namn, du får special-emojis, du får tillgång till en Discord där du har möjlighet att prata burgare eller meningen med livet eller vad du nu än vill med oss direkt. Vi kommer också börja med livesändningar ibland och då har du också möjlighet att live på YouTube sitta med oss och bara köta gott. Det kommer bli trevligt, det kan jag garantera. Efter 1 år så ser vi till att skicka hem lite merch till dig också för att visa att du är en member. Och det här gör vi ju då för att vi vill kunna resa mer. Vi vill kunna äta fler burgare. Vi vill kunna göra fler roliga saker åt er. Så om du tycker om det vi gör och känner att du har möjlighet att stötta oss, så gör jättegärna det. För då blir vi väldigt glada och tacksamma. Nej, alltså, vi har så många resor vi vill göra och vi skulle jättegärna göra det tillsammans med er. Och liksom att ni kan vara med och påverka vad vi ska resa, vad ni vill se mer av. För att alla pengar vi får kommer gå rakt in i burgarbranschen och rakt in i våra magar. Vi närmar oss redan nu nästan 800 recensioner och tänk hur långt vi kan nå med er hjälp. 1000 recensioner, 2000 recensioner. Möjligheterna är oändliga. Så om ni gillar det vi gör så hjälp oss gärna att bli ännu bättre så syns vi i börjarvimlet. Vart är vi, Toby? Vi är på Burger Love. Ett ställe som vi inte har recenserat sedan 2017. Och jag har faktiskt inte varit här. Så det är superspännande. Så det finns 2 burgare. De kostar 114 spänn på lunchen för en meny. Det är en 150 grams burgare, pommes och läsk. Det är sjukt bra pris. Det var det faktiskt. Vad har jag för burgare, Toby? Du har en cheese och bacon. Oj, nu ringer min telefon. Det är ursäkt. Mr. Popular. Så går det när man är viktig. Vart var? Vad hade jag i min burgare, Toby? Du har en cheese och bacon med originaldressing, bacon, ost, sallad, tomat. Nice. Och jag har en cheeseburgare som är en superklassisk cheese. Ost, senap, ketchup, mayo, Pickles. lök, pickles. Men det intressanta är då att de använder någon slags inomhusrökgrill. Exakt. Som, ja, det är inte så ofta man ser sådana längre. Och vi får se hur det smakar helt enkelt. För jag är lite orolig att det är... Ja, men grejen är att alltså, när vi var i Spanien så var det ganska vanligt att man körde burgarna i sån här typ av grillugn. Jättegoda. Så att man kan väl hoppas att det, men de här, jag vet inte riktigt. Ett positivt sinne här. Första början på dagen för oss 2, så att... skål. Alltså det kommer ju ganska mycket så här mycket röksmak som är ganska trevlig. Det påminner lite så här Burger King-aktigt. Men mitt bröd är jättetort och hårt. Jag tycker smaken är rätt nice, men jag tycker konsistensen wobblar lite grann. Mitt bröd är okej, men köttet är liksom tuggigare än vad jag vill att det ska vara. Men det smakar mycket, det smakar sommar, det smakar liksom lite grillfest känner jag. Den är inte... Men för mig smakar det ju mest av allt grillat. Jag får liksom inte så mycket av min dressing, jag får inte så mycket baconsmak. Det smakar grillat på tomat. Däremot tomaten är rätt temperatur, salladen är rätt temperatur, den är väldigt finstrimlad så den är lätt att äta. Så att på så sätt, och baconen är ju lagom liksom. Det är lite segt men inte så att det är för segt. Så det är
Men jag får Tommy's Burger Joint vibes också. Det är den där lyx-whopper-känslan man får. Ja. Jag tycker det var schysst, men... På den fula sidan. Nästa sida. Förstår du vad jag menar? För din smak är Mycket ju... tuggigare. Ja, din är mycket mjukare och mörare. Och brödet känner jag verkligen skillnad. För min är ju mycket hårdare. Däremot så tycker jag att, i alla fall där jag fick, jag vet inte om det är för att den är lite klämd och sånt, men det var väldigt mycket senap. Och sen är det inte dåligt så, men det var mest senap och kött. Så jag får väl... Men det blir ju så när man kör den där ugnen att det blir lite ojämnt steg. För det här köttet är mycket hårdare. Hela den här burgaren är mycket hårdare. Men till sig, det här brödet är inte så bra. Nej. Men de körde ju brödet i ugnen också. Ja. Gjorde de? Ja. Jaha. Så det kanske har samma grej där. Ja. Varmare på ena sidan än liksom, jag vet inte. Det är det. Alltså jag uppskattade ändå grillsmaken. Att för den var ju genuin grillsmak. Man känner att det inte är en fake grillsmak. Verkligen, det är sant. Men det är många andra detaljer att jobba på. Och liksom att vi beställer burgare samtidigt och får så olika nivåer blir ju också lite så här att som du sagt, att den jag beställde var mycket torrare och tuggigare. Ja. Medan din var mycket mörare. Hade min varit lika bra hade jag varit jättenöjd med den där. Så att... Klurigt, men det är superbra pris. Goda pommes. Rejäl portion. Ja. Man kunde köpa till extra kött, men det är jag glad att vi inte gjorde. Ja, men 300 gram hade blivit för mycket för de här. Ja, verkligen. Men det är schysst. Love kanske inte. Burger-like kanske borde det heta. Vi går runt hörnet till nästa ställe. Med burgare. Yes. Det är roligt när de sitter och försöker räkna ut vad de ska äta. Nej, fan! Den laddade. Jag trodde du skulle börja äta. Nej. Fokuserat. Ja. Vi är på Babas. Babas. Som kommer från... De kommer ju från Stockholm. Men som har expanderat utanför Stockholm. Ja. Och vi har ju testat dem i många iterationer. Liksom. Vi testade dem när de hade ett ställe, var det i Högdalen. Exakt. Ja, och sen så när de precis började sin resa öppnade typ sin 3D restaurang eller whatever. För de var det Skärholmens centrum? Liljeholmen? Var de inte i ett centrum? Vi var i Nacka någon gång vet jag liksom. Nacka, just det. Nacka Forum där. Det är kanske den jag tänkte Vi på. checkade där när de var en kiosk i Rågsved. Det var nog Rågsved jag tänkte på istället för Högdalen. Sen Högdalen. Ja, precis. Så vi har testat Babas genom alla år. Ja. Och nu är vi i Örebro och testar Babas, så det är intressant liksom. Ja. Och jag har en cheeseburgare. Det är senap, ketchup och hamburgardressing. Jag har en Dime Girl som är då kött, ost, avokado, jalapeno-majonnäs, färsk chili, krispsallad och rostad lök. Den ser väldigt trevlig ut. Ja, det är färg, det är liksom salladsbladet sticker ut lite trevligt, det är mycket sås så att och köttet har en väldigt fin yta, alltså visuellt, så att jag är ändå peppad. Jag ska ge credit för den här ser väldigt inbjuden ut, den här cheeseburgaren liksom. Nu har jag greppat och snurrat lite på den och så, men den ser så härligt streetfood-aktig ut liksom. Ja, men det är ju samma, jag har ju kladdat till min så att säga. Ja. Vänder du på den mot kameran lite? Så, förlåt. Men snygga färger, brödet glänser och fett, Ja. osten är smält. Jag tycker vi tuggar och njuter. Skål. Skål. Det här är gott. För det första, jag älskar ju när de designar början här. Det är mycket sås, liksom. De drar till med allting ganska rejält. Ja, men de har sin stil att det ska vara ganska mycket och maffiga burgare. Nu har du en väldigt simpel, men om man tänker min som hade väldigt många olika saker. Men de väljer också saker som generellt funkar med varandra. Avokadon är ganska mild och krämig och så chilin som ger lite hetta, så kompletterar ju de varandra väldigt bra.
Min är nästan lite mjuk. Jag skulle ha rostad lök och den ger inte det krispet som den behöver ge. Nu ringer du. Den har ju rostad lök som jag tror är det som ska ge lite krisp, men tyvärr räcker inte det för den ångas väl lite av värmen eller något sånt så att den liksom tappar lite den här texturen. Så det är på gränsen till gomtuggning som går att göra med den här. Jag håller med om, den är väldigt mjuk. Den är också väldigt söt min burgare. Det kan bli som om man har ketchup och hamburgardressing tillsammans. Däremot, jag tycker som sagt den är väldigt god och sådär. Men jag skulle gärna kanske vilja ha också mer krisp från picklesen eller något sånt där. Men med det sagt, en väldigt välkomponerad cheeseburgare liksom. Vågar du göra ett byte? Ja, absolut. Så, greppar du tag i den och så går jag. Nej. Mer burgare till mig. Och det här är ju en kombo jag är lite svag för. Chili och avokado. Men jag förstår vad du menar med sötman, att det blir lite sött. I rätt tuggar, när man får rätt balans av senap och pickel också, så tycker jag att det ändå funkar. Men jag hade ju föredragit om de hade kört bara ketchup istället. Det finns en sån burgare också. Men den kommer ju som singel och då måste man lägga till kött. För man lägger liksom inte den naturligt på den. Bra, en liten till svaghet faktiskt är att brödet är lite torrt eller liksom. Och det har ju inte hållit emot utan det har ju blivit liksom pannkaka. Jag vet inte, man ser här med kameran att det är väldigt så, det är inte så luftigt. Det är väldigt kompakt. Nu har vi hållit i den, men det är ändå liksom. Ja, den bouncear inte tillbaka. När den är ihoptryckt så är den ihoptryckt liksom. Överlag en schysst burgare. Ja. Roligt med avokado och chili ihop, för det är, we go way back med den kombinationen liksom. Vi är Burger Dudes. Goda pommes. Ja, just det, pommesen också. Jag hade velat ha lite mer salt, men det går ju alltid att lösa liksom. Ja, de har skönt krisp, god smak. Jag är nöjd. Det är schysst alltså. Ja. Men det är väl dags för oss att gå till nästa ställe. Mer burgare. Filma och gå. Vadå då? Det är ingen burgare kanske. Thanks for nothing, FM-burgare. Robin, vad känner du? Alltså det är ju the Burger Dudes curse. Men det är väl bra att de renoverar. Jo, det är bara synd att de gör det idag. Ja, det är synd. Nej, jag blir så trött. Ja. Jag kollade det på tidigare igår. Ja. Det är inte som att någon till alla restauranger, håll era sociala medier uppdaterade. Om ni har stängt nästa vecka eller whatever, skriv det då. Nej, jag blir så himla trött. Ja, vi har inte tid det här och gnälla. Vi andra börjar käka. Vad knasigt. Det är röva. Ha det gott, Glenn. Burgarjakten fortsätter i Örebro och vi är på Tasty Bros. Ja, alltså förhandstippat som en riktig master alltså. Och nu när vi fick burgarna så
behåller vi ju den tippningen alltså. Fan vad bra det ser ut. De är ganska nya i Örebro. De sa att de öppnade i Spanien för... Vad blir det? För ett halvår sedan. Och sen flyttade de upp till Örebro när tillståndet tog slut. Jag vet inte. De står på ett jättelitet torg här ganska centralt. Och stekytan är amazing. Ja, jag sitter och bara drar med mig bort här. Hoppas vi kan äta snart. Men jag har en signaturburgare. Det är 2 puckar på den här. Du tog också en dubbel, eller? 115 gram vardera. Ja, 113-115. Ja, precis. Och min har baconsylt, svart tryffelmajonnäs, friterad lök, isad silverlök och dubbelost. Det är ganska maffigt. Och det är starka smaker. Lite spanska smaker. Ja, precis. Och jag har en sriracha-burgare. Så var det, just det. Chipenio, men det var sriracha, så den borde heta sripenio. Sriracha jalapeno. Alltså, det är pepperjackost, lök, silverlök, rostad lök, den här majon och dubbelt kött då. Det ser riktigt fin ut. Skål! In i dimman. Min är maffig i smakerna. Det är mycket svartpeppar. Den poppade kanske inte så mycket som jag hade liksom drömt om. Den är saftig men inte supersaftig. Min har jättestarka smaker. Jag gillar det. Jag gillar att de arbetar med texturen. Ibland kan det bara rostad lök. Det är lite hack eller man säger. Men här fungerar det tillsammans med den isade silverlöken och det här lilla crunchet i baconsylten. Det är supernice textur. Och köttet är ju grymt liksom. Jättebra. Precis. Den här var svår. Det var så starka smaker. Jag saknar någonting som kanske bryter igenom baconsylt som är ganska söt, lite rökig, maffig. Och tryffelmajonnäsen blir ganska tung burgare. Men det är jättegott. Ja, jag skulle säga att den här är supergod. Men den är ganska stark, men det är en ganska plan hetta. Det händer inte så mycket mer än att det bara är lite starkt. Din ser ju superspännande ut tycker jag med den här tryffel. Måste verkligen ge en eloge för stekytan alltså. Brödet är jättefint också tycker jag. Det luktar ju tryffel hela vägen hit liksom. Wow. Ja, den är ju bättre. Den här är så mycket saftigare. Och det händer så mycket mer. Men det... Honk. Ja, men titta här, liksom köttkanterna. Nu blir det lite kladdigt. Men det här är ju exemplariskt gott. Och så blir det liksom saftigt. I mitten av början får man det här krispet i ytterkanterna. Supergott. Jag förstår vad du menar med lite plan, hetta liksom. Det är roligt att någonting händer. Men man kanske behöver någonting mer. Någonting mer som gör det intressantare. Men det är jättegott. Men jag vill bara säga, det här är små petitesser. För det är riktigt jäkla bra. Båda de här burgarna. Och den där är ju höjdpunkten. Ja. Kul med en tryffelburgare som faktiskt är god utan att bara smaka tryffel. Där tryffeln faktiskt används till att lyfta smakerna. Herr Robert, kom en splitte. Just pommes. Bra salta. Du tog in en vitlöksdipp och en cheddar-dipp. Det här är bra. Vad goda. Alltså, välgjord street food i mitten av Örebro. Det här är ett måste när ni är här. Ja. Det här kommer bli svårt att slå i dagens avsnitt. Alltså. Det här var riktigt jäkla bra. Men, vi får se hur det går för att vi har fortfarande ställning kvar att besöka. Stay positive. Stay positive. Jag är väl jättepositiv. Det kan alltid bli bättre. Jag är väl jättepositiv. Ja, det kan alltid bli bättre. Och det kan faktiskt också bli bättre. Men det är ganska få saker som behöver bli bättre. Men det där är grymt. Besök Tasty Bros. Sjukt bra.
Det är bara att köra. Jag skulle ta det, jag bara doppa hela handen nu. Fy fan vad äckligt det var. Alltså inte dippen, men att bara känna en känslan, blöt. Sådär. Vi har precis käkat på Tasty Bros. Ja. Marcus säger det skulle vara gott med en till burgare. Vi går 5 meter och svänger in i salhallen och är på plock. Och du håller en burgare i handen. Jajamensan. Jag håller i en baconjamburgare och den innehåller bacon jam, pickles och lite andra saker. Ja, jag precis. kan inte läsa. Nu ska vi se. Smashburgare på högrev, ost, dijonäs, silverlök, baconsylt och picklad gurka. Och det är en 200-grammare du har fått. Jajamensan. Och jag har en, deras hamburgare heter den bara. Och det är majonnäs, ost, krispsallad och silverlök. Jag visste det här, men jag måste ändå läsa den när han håller uppe den. Ser trevlig ut. Absolut. Den såg ju mer så här klassisk ut. Den här såg jag vet inte. Nej men fin stekyta, rostat bröd, fina grönsaker på min. Absolut. Let's do this, säger jag. Skål! Kör. One eternity later. Är den saftig? Är den jättesaftig? Så här. Det är en väldigt klassisk burgare jag har. Den är väldigt försiktig och den är väldigt matig. Jag vill inte säga torr, men det är mycket att tugga. Liksom tugga. Det är svårt liksom att mala ner det. Men smakerna är goda, men de är för försiktiga för min smak. Alltså, hur är bacon-jamsylten? Alltså brödet, varmt, fluffigt, gott. Köttet, ganska gott. Baconsylten och pickelsen och alltså det blev en jättekonstig smakkombination. Det smakar inte baconsylt utan det smakar liksom hamburgare med någonting sött. Hade du sagt till mig att det var karamelliserad lök på den så hade jag trott på det liksom. Och de lirar inte riktigt ihop tycker jag. Tyvärr. Du får gärna ta en bättre ifall du vill jag bara på det här. Jag måste det tror jag. Om de har bara saltat och pepprat det här lite mer så skulle det blivit mycket bättre. Nu smakar den inte så mycket faktiskt. Jag hade ingen pickles min. Hade jag pickles min? Nej. Det stod ingenting där. Nej. För det är en sån enkel sak man kan lägga till sin burgare som bara gör den direkt mer spännande och liksom i 9 av 10 fall godare enligt mig. Ja, den var lite plain den här. Nu är det ju en hamburgare, alltså en plain hamburgare så. Ja, men jag håller med. Ja, men jag tycker kött och bröd är bra. Smakerna är lite konstiga. Nej, intressant. Se vad du säger. Det är roligt att vi kommer till det stadiet i Sverige där bacon jam är bara, det finns på alla ställen. Ja. För 5 år sedan höjde folk ögonbrynen liksom. Jag tyckte att den här var lite godare. Men jag håller med dig om att det är väldigt försiktiga smaker. Det finns ingen riktig sälta, ingen riktig sötma, ingen riktig syra, ingen riktig liksom... Men det är inte dåligt utan det är bara att det är liksom, den är blyg. Den är försiktig. Den här är blyg också. Ja. Fast bara det är liksom. Stekytan är ju ganska schysst liksom. Men jag tycker liksom alltså köttet överlag. Alltså det är lite för kompakt liksom. Jag vet inte om det skulle behöva mer fett också. Kanske. Jag vet inte. För det blir mycket att tugga. Det faller inte isär liksom. Jag tror att du har en poäng där. Jag tror att det här hade mått bra av lite mer fett. Och, så att det hade blivit liksom... Ja. Samtidigt, det är typ en sån här burgare. Det är egentligen inte dåligt på något sätt. Utan det är en sån här... Alltså så basic 3 av 5 man kan göra den. Ja men faktiskt. För det är så här, det är svårt att hitta fel så. Utan det är bara så här, men man skulle ha lite mer salt och peppar. Lite mer fett i köttet. Alltså jag menar, brödet är rostat. Alltså de har gjort många saker rätt. Men man behöver det här lilla extra för att verkligen sticka ut. Så nu blir det så här... Ja, det finns andra burgare att äta liksom. Jag håller med. Ja. Det är en bra måltid men ingenting man kommer minnas. När du har gått ut härifrån så har du någonstans glömt bort allting.
Det är elakt att säga så, jag vet inte. Det låter inte så konstigt. Nej, men det är gott. Som sagt, och det är gott. Det är bara att det är som sagt, för det smakar inte så mycket av någonting. Ja, men jag brukar alltid säga en 3-5-burgare för mig. Jag kanske aldrig riktigt blir sugen på den, men jag blir inte heller besviken på den. Nej, men precis. Och det låter som det. Nej, man kan förklara samma sak. Eller så här. Det finns 10 sätt att säga det vi försöker säga det på. Men liksom, det här är en godkänd burgare. Om ni går hit och äter så kommer ni bli nöjda. Så ja, jag vet inte. Det är svårt att rera vidare på den här. Liksom. Pommesen också helt okej. Jag gillar att det är liksom grillkrydda på. Jag är en sucker för det. Pommes var goda. Ja, Pommes var goda. ja, schysst i. Rejäla portioner. Och om man skulle på Heino, väldigt trevliga lokaler också. Ja, Så är vi nöjda där, Marcus? nu är vi nöjda Ja. också. Och sen drar vi vidare mot nya burgare. Ja. Kliar mig lite i ögonbrynet. Sen kör. Pappa Linus kan betala i alla fall. Det Men ja. Hallå eller? Hallå, eller? Ja, vi ser världens största cola-mugg där. Det var bara att det var en logga på den så man ser att vi är på Hamburgerbruket. Vi har tagit en promenad ungefär 30 minuter norrifrån centrumet och har hamnat på Hamburgerbruket som sagt. Så att vi är precis vid Svampen tror jag den kallas. Just det, ett av landmärkena här i stan. Exakt. Och vi har fått in 2 stycken jättestora burgare. Ja. Och jag minns ju de här burgarna för att jag har ätit på Hamburgerbruket i Eskilstuna för väldigt många år sedan. Och då minns jag att de var ganska bra för liksom, i jämförelse med andra som fanns på den tiden. Men vi får ju se om tiden... Om de har hängt med i svängarna så att säga. Precis. Jag tycker det är lite spännande. Det luktar jättemycket rök. Alltså inte som att någon har suttit och rökt utan att burgarna luktar som ja men Tommys och andra som vi har pratat om idag. Burger King såklart. Det är liksom den stora doften som hänger i lokalen. Men jag är lite skeptisk för att jag vet inte om de grillar burgarna verkligen. Nej, exakt. Men som sagt, det är riktiga bjassar. Det man får där, ja. Och det var ju 120 gram per puck. Så det var ju så här precis på gränsen till om man skulle ta en singel eller dubbel. Just det. Så jag tog en släggan. Så den kommer dubbel direkt. Så det är dubbel bacon, dubbel ost, barbecue-sås, salladsblad, lök och en till sås. Du sa barbecue, ja. Ja, vitlöksdressing. Just det. Och jag har någon slags originalburgare. Vad hette den? Bruket, precis. Deras signaturburgare. Men det är med sallad, tomat, lök, dressing, bacon också. Lite roligt är att våra burgare ser nästan identiska ut. Vi fick leta lite för att se vilken som var vilken. Precis. Ja. Men ska vi... Let's do it. Kameramannen kan inte hålla sig. Nej, det är bra att ni tar det här seriöst. Jag försöker tugga. Ja. Om man sväljer för stora bitar kan man ju kvävas. En tugga in och det smakar bränt och torrt. Nu tog vi i och för sig dubbelpuckar.
Men det känns som att det är oändligt mycket kött. För det är så här tuggigt, kompakt kött. Ett tråkigt kött liksom. Och sen så har den här lite fejkade rök-barbecue-smaken. Den är väldigt söt. Om det är, jag antar att det är dressingen som är väldigt söt i min. För det är någonting som är jättesött inuti liksom. Brödet är bra. Brödet är rostat ordentligt. Det är lite stek på ovansidan. Kanske inte jättekul. Men annars så är det liksom... Det är helt okej rostat liksom på insidan. Ja, men jag tyckte att jag tyckte att det var riktigt bra liksom. Ganska bra proportioner på så. Alltså man känner sallad och tomat och att det är liksom de här olika delarna. Ganska så smaklöst bacon, men jag tycker liksom med barbecue-såsen så blir det ändå, det kommer lite det som man förväntar sig av den. Men jag känner ingen vitlök. Och som sagt, det är väldigt kompakt. Kan man få se insidan innan? Jag vill bara lite nyfiken på. Tittarna kanske också är nyfikna. Okej. Det är inte jättekonstigt att det smakar mycket kött liksom, eller att det är det som vi får se om du tycker att det också smakar lite bränt eller... Men jag börjar fundera på om det är mitt bröd som kanske var lite bränt i kanterna. Men jag ser ditt är också lite välstekt. Det är samma, liksom. precis. Oj, din var ju mycket mörare. Ja. Jag tyckte ändå att den här var lite kompakt, men den här var mer... Det är ju intressant att jag tycker att din nästan är smakrikare än den med baconsås, eller den med barbecue-sås. Men det är fortfarande ganska smaklöst. Det är lite vitlök i bakgrunden, tycker jag ändå. Ja. Det är lite sötma från barbecue-såsen. Nej, ändå. För mig. Nej. Framförallt så vill jag säga, kommer du hit själv och ska käka, skippa dubbel. Ja. Det här är inte gjort för att vara en dubbelburgare. Och det är som jag sa i början där, att 120 är ju verkligen på gränsen till ska vi ta en singel eller dubbel. Hade den varit 10 gram mer så hade vi skippat det. Hade den varit 10 gram mindre hade dubbel känts mycket bättre. Men det är så sjukt att tänka på att vissa av de här ställena som vi åt på idag hade 113 gram, 115 gram puckar. Och det var dubbel perfekt, det var så man skulle ha det. Och här är det liksom som om man typ bara äter kött. Liksom. Alltså, det är så intressant att det kan bli sån skillnad. Tyvärr jättetråkiga pommes frites också. Har du provat? Ja, jag tog en men jag har inte... Nej. Det är lite så pappers... Nej. Alltså det finns ju ändå saker som de har försökt. Det finns liksom, de har ändå tänkt till lite och så vidare. Men det handlar liksom bara om att behandla köttet lite bättre. Och... Ska man ge dem cred så kan man ju säga att det här är ju en burgare som smakar ganska unikt. Det här, de har en egen smak och en egen stil på burgarna. Och de försöker, det märks att de försöker. Men som sagt, de har misshandlat köttet och det händer inte jättemycket i de övriga ingredienserna. Brödet som sagt, för det är ett bra krisp men det är också rostat på ett sånt sätt så att det får den här lite bitterheten i bettet liksom. Ja men som sagt att det finns, de står på en grund som visar ändå att de har kompetens och har vilja. Det handlar bara om utförandet, att kanske jobba lite på det för att då har de ändå potential att servera en bra burgare liksom. Absolut, tweakar de detaljerna så kan det bli någonting bra. Ja, men vi ska väl käka upp och så blir det resans kanske sista burgare. Ja, precis. Framförallt så har vi fler burgare. Häng med. Tja boss, välkommen tillbaka. Sitter vi här på Njuta Lounge och Burgers. Det ligger lite i södra delen av Örebro. Jag har fått en del tips om dem så vi tog en bil ner hit. Sitter vi med varsin njutare framför oss? Ja, precis. Jag har en Holy Cheeseburger och det är en cheeseburger som är på att det är krispsallad i den också. 150 gram kött.
Nu minns inte jag vad den här hette längre. För det var ju en Smoky barbecue. Smoky barbecue, precis. Så det är med bacon, det är med karamelliserad lök, det är med barbecue-sås och det är med deras originaldressing. Plus krispsallad, men det var ju på alla också. Ja, alla burgare hade krispsallad. Ja. Och alla burgare verkar också ha osmält ost. Ja. Det är alltid en liten varningssignal, kan man tänka. Ja, men precis. Och jag kan bli lite oroad. Det är jättemycket dressing på min, så jag hoppas att deras originaldressing nu gifter sig med övriga grejer. Ja, jag har så här gulligt så här. Ja, men precis. Det där var jättefint. Dressing flurpar. Som ett fluffigt moln. Ja, små dressingbär som hänger där. Redo att plockas. Hellre det än klipp. Ja, då tar vi äter på det då. Men ja, nej, det är det två. Det ser ut som det är två stycken tunna, precis. Ja. Lökigt. Oj, Lökigt lite värre. kvar där bara. Andra sidan. Ja. Nu fick du lite in mustaschen. Nu fick du på mustaschen. Och det är lite kvar bak. Upp, ner. Vänster, skjut. Trekant, fyrkant, cirkel, kryss. Helt rör. Det är perfekt. Du är perfekt, Marcus. Jag tycker den är ganska god. Den är lite torr. Men goda smaker och ändå liksom... Den är torr men ändå inte för... Jag vet inte. Det är svårt att förklara. Brödet är torrt men köttet är ganska saftigt. Precis, för jag har lite issues med brödet. För brödet blev lite degigt liksom i texturen. Jag tycker köttet var ganska trevligt. Lite krispigt, det är fortfarande lite saftigt, det är ganska bra sälta. Men brödet gjorde att liksom allting klibbade ihop på något sätt när man tuggade på det. Ja, jag förstår precis vad du menar. Ja, jag håller med. Men jag tycker det var goda smaker liksom, inuti början. Jag är glad att det är 2,75 grammar som är smashade än att det var lite roligare med lite krispig textur och sånt på stekytan. Men det är samma med det här. Originaldressingen är god. Allting är egentligen gott. Den är väldigt söt. Min i alla fall. Jag trodde att det skulle vara mer sälta och rökighet i den än vad det är. Så jag kan vända den här åt dig för att den... Den mådde bättre framifrån. Jag vet inte vad det betyder, men nu kör vi. Oj. Den var god ändå. Lite spretigare smaker tycker jag. Ändå, jag föredrar ändå cheeseburgaren. Den var godare än vad jag trodde den skulle vara. Särskilt med den här osten. Det märks inte så mycket. Det är en sån här amerikansk plastost. Liksom. De är ganska mjuka ändå. Jag vet inte. Den här smakar väldigt klassisk cheeseburgare ändå. Liksom. En god dressing. Goda sötpommes. Vi tog in mixed fries. Så, alltså en kombo av vanliga pommes och sötpotatispommes. Pompas. Pomps. Le pom. Pom. Båda var goda. Ja, nej. Alltså jag måste säga att lokalen är supermysig. Ja. Jättehärligt. Liksom, det är luftigt. Det är liksom... Bara trevligt, mysig, bra akustik här inne. Liksom. Jag är lite såld på det. Så det var jätteschysst. Absolut. Vissa ställen känner man sig välkommen när man kommer in. Det här känner man sig välkommen. Man ville komma in och sätta sig ner och äta lite. Liksom. Trevlig service också. Ja. Liksom. Jag tycker det var bra. Hit skulle jag lätt kunna komma igen. Liksom. Kanske käka lite annat på menyn också. Liksom. Men början var klart godkänt. Och ganska prisvärd också tycker jag. Det här är faktiskt slutet på vårt avsnitt. Trott eller ej. Slutet på resan. Slutet på liksom, ännu en börjarresa. Där vi liksom tar ett helt grepp av en stad. Alltid superkul tycker jag. Liksom, många treor i betyg här. Men vinnaren var i Taste Bros. Tveklöst. Det kommer en hel topplista över Örebro. Liksom, här någonstans. Nu. För det är andra ställen som vi inte har hunnit testa idag. Liksom, vi brukar alltid prioritera att besöka nya ställen. Många av kedjorna har vi ändå besökt tidigare i Stockholm och i andra resor. Liksom. Så försöker prioritera lite nya ställen och det är så vi kommer fortsätta göra under året när vi reser runt.
För så är det ju. Vi reser runt och käkar burgare hela tiden. Ja. Och alla recensioner dyker ju upp på burgerus.se. Där vi har typ 800 recensioner nu. Och det blir bara fler och fler och fler och fler och fler. Så det är grymt. Tack för att ni är med. Och vi ses på nästa resa. Så. Ciao. Om ni tittat så här långt, då ska ni bli members. För så här, ni är riktiga fans.